Vindkraftsbolagen fortsätter att dementera de negativa siffrorna gällande vindkraftens lönsamhet, men utan att vilja kommentera statistiken i sig. Den här gången har Per Vitalisson, vd för Eolus Vind, intervjuats av tidningen Affärsvärlden. Och han håller fast vid samma argument som i sin tidigare artikel i Second Opinion, där han säger att han inte känner igen bilden av någon svensk vindkraftskris och menar på att vindkraft har god lönsamhet på lång sikt. Med mig för att kommentera det här har jag Jan Blomgren, professor i kärnfysik, som under en längre period varit aktiv i debatten gällande hållbar energi. Jan Blomgren, Eolus Vind, de tror på god lönsamhet över tid för vindkraften. Vad säger du om det här? Man måste skilja på två olika affärssegment. Det ena är ju att äga och driva vindkraftverk och försöka tjäna pengar på att sälja strömmen. Det är en sak. Och det har ju då Sandström och Steinbeck jobbat med. De har gått igenom alla årsredovisningar under en 15-årsperiod för alla stora svenska vindkraftanläggningar. Och de har ju visat rena mardrömssiffrorna vad det gäller olönsamhet. Men det är ett segment. Det andra, det är det Eolus Vind och OX2 och kanske några andra företag också ägnar sig åt. Det de gör är att de hjälper en blivande ägare till en vindkraftanläggning. De hjälper till med att klara alla tillstånden, att upphandla turbiner och upphandla den som bygger vägen och allt möjligt annat. Och sen när de är färdiga får de betalt för tjänsten att ha arrangerat hela processen att ta sig fram till en vindkraftanläggning. Den hjälpen kan ju fortfarande vara lönsam, även om den som sen köper och tar över anläggningen inte gör vinst på själva elproduktionen. Så att lönsamheten kan vara olika i att bygga och att driva, äga och driva anläggningar. Det är fullt möjligt. Men vad ska man tro på då? Om man tittar på siffrorna, då har det tagits fram nu data som visar på att det är inte lönsamt. Även Fortum har gått ut och ställt sig bakom den här studien som Christian Sandström och Steinbeck har gjort under 6 års tid, som ändå visar väldigt negativa siffror, och det går liksom inte att ducka det på något sätt. Men Eolus står ändå fast vid att det är positivt, för att det är en så pass lång utveckling man ändå måste titta på. Det 30 års produktionstid räknar man ju för ett vindkraftverk. Men finns det några siffror som faktiskt visar på att det efter 30 år är lönsamt? Nej, men det går inte att få sådana siffror heller, för de här anläggningarna har ju inte funnits så lång tid och ingen vet ju egentligen hur länge de håller. Men det man kan säga då är ju då att det kan finnas en förhoppning om framtida vinster. De flesta länder i norra Europa åtminstone har ju strategiska planer om att fördubbla sin elanvändning. Det är likadant i Sverige och Norge och Finland. Och om det blir på det viset, ja, då borde ju all elproduktion kunna se fram emot betydligt trevligare prisbild så småningom. Det som är problemet för vindkraften är ju att de är sina egna kannibaler, som jag brukar säga lite skämtsamt. Nämligen att idag har vi så mycket vindkraft så att när det blåser kraftigt över hela Norden samtidigt, då får vi så mycket vindkraftel i systemet att det pressar ner priserna till noll och under noll. Vi har ju ganska ofta negativa priser nu. Du får betalt för att ta emot strömmen. Vi har sån överproduktion. Och det gör att den situationen kommer man ju inte ur om inte antingen ett antal vindkraftproducenter faktiskt lämnar branschen och minskar den totala mängden vindkraft, eller att användningen av el ökar så radikalt att vindkraften inte lyckas pressa priset ner mot låga värden och noll längre. Så ur vindkraftens synvinkel skulle det ju vara väldigt bra att det kom in väldigt många riktigt stora elanvändare och snabbt. Det skulle kunna förbättra lönsamheten. Och det är kanske det som de här företagen spekulerar i. Det vet inte jag, frågar dem. Ja, som lekman blir man ju lite konfunderad här. Du påstår att det finns för mycket vindkraft.
Och att det är det som gör den olönsam. Samtidigt så menar ju då bland annat vår regering att vi behöver mer vindkraft för att kunna få ner priserna. Man blir lite förvirrad här. Hur ska man tänka? Jag får citera Axel Oxenstierna. Förstår du inte, min son, med vad lite förstånd världen styres? Vad regeringen säger, om det nu, regeringen har också sagt att de förväntar sig en fördubbling av elanvändningen i Sverige på ett par decennier sikt. Och tror man att det verkligen kommer att bli av, jag menar, då kan man ju säga sånt där som att vi kommer att behöva all energi och liknande politiska floskler. Om man inte tror att det kommer att bli en så radikal ökning, ja, då har vi ju redan slagit i taket. Men utifrån situationen här och nu har vi då så mycket vindkraftproduktion att när vi har goda vindförhållanden så får vi väsentligen nollpriser eller ännu lägre. Och sen säger det sig självt att när det inte blåser, ja, då är ju priserna betydligt högre, men då tjänar man ju inte pengar om man äger ett vindkraftverk, för då producerar man så lite. Så att vi kan, tittar man helt enkelt i företagens årsredovisningar, så skriver de ju svart på vitt att det här är en olönsam bransch utifrån de förhållanden vi har idag. Så enda möjligheten att komma ur det hela, det är ju antingen att spekulera i en kraftigt ökad elanvändning eller en konkursvåg, så att vi får färre vindkraftproducenter. Då skulle de som överlever kunna bli lönsamma. Men i en intervju med Eolus Vinds vd Peter Vitalisson i Affärsvärlden då, så frågar man honom, det här publicerades häromdagen, och då får han faktiskt frågan, är det inte anmärkningsvärt att det är så många vindkraftsbolag som går med förlust? Och då menar han på att han inte kan svara på det utan att ha sett vilka bolag som inkluderas, så är det omöjligt att kommentera också på det. Men det är ju ändå... Jag vet inte exakt hur stor den här omfattande den här sammanställningen är, men det är ju, jag tror att det är 167 olika vindkraftsbolag som har granskats under åren 2017 till 2022, och då av dem så visar 49% förlustsiffror. Vad menar den här vd:n? Är det här urvalet då, är det någonting som skiljer dem från andra bolag som gör att man inte kan kommentera just deras förluster? Vad han menar får du fråga honom om. Men om jag nu får vara lite skarpare här i formuleringen, kan jag säga att jag tycker att man från vindkraftsbranschen har ägnat sig åt intellektuell och ekonomisk slapphet. Det är ju trots allt så att Christian och Christian, Sandström och Steinbeck, det de har gjort, de har alltså lagt ner, ja, i det ena fallet så är det en person som har gjort det på sin fritid, även om båda är professionella personer, men de har ju andra jobb att sköta också. Och det de har gjort är att de har laddat hem samtliga årsredovisningar från samtliga svenska vindkraftföretag. Och med det menar jag då sådana som äger och driver vindkraftverk. De enda de inte har tagit med så är de som ägs av enskilda personer, typ bönder och liknande som har en snurra eller två ute på sin åker. Men det är en ganska liten del av den totala produktionen. Och i vissa fall så är det företag som har vindkraft men som inte särredovisar den i sin... Utan det finns, den har så att säga drunknat i en massa annan redovisning, och då är det svårt att plocka fram siffrorna. Men för alla företag vars affärssyfte är att producera el med vindkraftverk, så har de tagit fram samtliga årsredovisningar från, jag tror det är 2012 och framåt eller någonting sånt. Och bilden visar ju alltså på en bransch som under denna tid så har man nästan 40% negativt resultat, förlust 40% i genomsnitt för alla företag i hela branschen. Alltså, jag känner inte till någon bransch som har sådana mardrömssiffror överhuvudtaget. Ja, det finns ju ett och annat att säga om tillsynen av vindkraftsbranschen, och Fortum har ju faktiskt då som sagt uppmärksammat det här först nu då, efter att Sandström och Steinbeck publicerat de här negativa siffrorna om lönsamheten, så väljer nu då Fortum att bemöta det här, och då menar de på att de här miljardförlusterna är någonting som man får räkna med när det kommer till vindkraften initialt.
Men att också att vissa aktörer har visat sådana negativa siffror har hängt ihop med de här PPA-avtalen då. Är det, kan man skylla på det eller är det ett svepskäl? I mitt tycke är det ett svepskäl, för återigen, stora företag, de ska ju ha folk som sitter och räknar och analyserar verkligheten. Och om det nu är så, låt mig först förklara då för tittarna på det. PPA-avtal, det är egentligen då att man skriver ett avtal om fixt pris under mycket lång tid. Och om man nu har skrivit det på fel nivå så kan man ju få problem. Men då är det ju ganska, skulle det vara ganska lätt att gå in och undersöka de företag som inte har haft sådana avtal utan som har sålt elen direkt till marknaden, till dagspris. Är de lönsamma då? Och det korta svaret på det är nej, de är inte heller lönsamma. Och varför inte Fortum har gjort sin hemläxa och undersökt det innan man går ut i media och börjar på ifrågasätta uppgifter, det övergår mitt förstånd. Varför har inte de själva undersökt det hela istället för att ställa en massa frågor rätt ut i eten på det här viset? Gör redan hemläxa och kom tillbaka och redovisa. Det här är offentliga uppgifter, vem som helst kan ta hem dem. Ja, något som också är intressant är att Fortum faktiskt erkänner de här siffrorna och bekräftar att det stämmer att den här aktuella tidsperioden om 6 år då har varit utmanande för vindkraften. Men ändå så fortsätter ju Fortum att projektera och äga vindkraft, och det menar de är för att de har ett längre perspektiv. Men de, vad jag förstår det som, så kan man alltså inte, det finns inga belägg för att, eller vad ska man säga, någon garanti, några siffror som ändå visar på att det kommer se bättre ut inom de här 30 åren. Har jag förstått rätt då? Du har förstått alldeles rätt. Ja, men det första är ju att hittills har man inte kört anläggningar i 30 år, så vi vet inte hur länge de håller. Det man kan göra är ju naturligtvis att titta på hur mycket underhåll har man behövt lägga i förhållande till det man trodde när man byggde verken. Och det kan vi ju se också att det rör sig om betydligt mer. Det har blivit betydligt större underhållskostnader längs resans gång. Det har blivit fler byten av turbiner tidigt i driften och såna saker. Och det här är inte typiskt svenska siffror, det är... I Storbritannien såg man det här innan man såg det i Sverige, och där har detta varit ett känt fenomen ett antal år. Och bara det borde ju göra att vindkraftsföretag faktiskt sätter sig in i erfarenheterna från andra länder. Så att, men sen har du också situationen att om man nu säger att grejerna ska hålla i 30 år. Det normala är att man har en avskrivningsperiod på 25 år. Det betyder att varje år så sänker man värdet motsvarande 4% av vad det ursprungliga värdet var. Det har man gjort nu ett antal år, och man går hela tiden med förlust. Om detta fortsätter på samma sätt, om inte verkligheten ändras på ett radikalt vis, så betyder det alltså att de anläggningarna kommer att gå med förlust de första 25 åren. Och om man sen då ska göra en vinst de sista 5 åren, som då väger upp allt upp detta, förefaller ju rätt osannolikt. Om vi tittar på Christian och Christian, de har ju gått in och tittat på, hade de här företagen gjort vinst om de inte hade gjort sina nedskrivningar? Och de gör inte vinst då heller. Så att den underliggande rörelsen ger förlust, även innan du börjar på betala av utrustningen. Så jag har väldigt svårt att tro att det skulle bli en gigantisk vinst de sista 5 åren, om nu ens utrustningen håller så länge. Men med det sagt, och med allt det här som du har ju ändå tagit del av, den här debatten vad gäller hållbar energi under en längre period. Vad är det som gör att man, trots alla dessa siffror som talar emot, ändå påstår att vindkraften är lönsamt och att man fortsätter investera i det? Man skulle ju kunna tro att beslut fattas här i världen efter en nykter och rationell analys, och där man har haft en djävulens advokat med i teamet som ska dra fram alla negativa aspekter, och sen fattar man ett klokt och informerat beslut. Så är det mycket sällan. Det jag har sett ifrån ledningsgrupper, även i riktigt stora företag, det är att man tittar på vad de andra gör i väldigt stor utsträckning.
oj, alla andra bygger vindkraft. Ja, men då gör vi det också. De har säkert tänkt på det här. Det här är säkert vettigt. Människan är, alltså det är ju människor som sitter i företagsledningar. Och människan är en psykologisk varelse. Vi tittar på vad de andra gör och vi försöker göra likadant. Vi vill ju liksom vara en i gänget. Och i ett konsensusdrivet land som Sverige är det ju ingen som vill sticka ut och säga att jo, 99% av alla i den här branschen är dumhuvuden som satsar på fel saker. Nej, man rättar in sig i ledet och gör som de andra. Och när sen bubblan spricker, då får vi situationen att alla ganska fort kommer på att ja, men de har ju aldrig trott på det här och det har de ju sagt hela tiden. Och det där kan vi se exempel på inom både politik och inom företagsvärld. Tror du att vi kommer få se en granskning av vindkraftsbranschen gjord av någon statlig myndighet istället? Och kommer de siffrorna då visa någonting annat? Jag kan tänka mig att Riksrevisionen så småningom får upp i ögonen och säger det här är intressant. Sen har vi tråk nog situationen i Sverige att politiken struntar ju i Riksrevisionen. Detta är ingen kritik mot Riksrevisionen. Jag håller på er. Granska på ni bara. Förr eller senare kommer man att lyssna på er. Ja, det Sandström och Steinbeck har gjort, det borde ju ha gjorts av till exempel Energimyndigheten. Det borde ha gjorts faktiskt utav Finansdepartementet. Därför att det här är ju nu en så pass stor bransch som producerar i dagsläget ungefär 20% av all el i Sverige. Det här är ju en vital samhällsfunktion vi talar om. Och att då borde man ju granska den här, om det nu så att den här branschen är mög, för att prata skånska. Det borde man ju vara intressant för politiska beslutsfattare att känna till. Om vi dessutom står inför en omfattande konkursvåg i branschen, ja, det vore väl kanske ganska bra för näringsdepartementet att känna till. Så det vore ju mycket rimligt att man faktiskt gjorde den sortens granskning. Och du nämnde den bransch jag jobbar mest med, nämligen kärnkraft. Det är ju en bransch som har blivit stenhårt nagelfaren under ett halvt sekel. Den granskas hela tiden, såväl i media som av myndigheter. Det finns en särskild myndighet som bara har som jobb att granska vad man håller på med. Vad har det lett till? Jo, det har ju lett till att det är ju en bransch med lönsamhet och med säkerhet. Vi har inte alls haft den situationen när det gäller vindkraft. De har ju haft carte blanche i stort sett att göra vad de vill. Och det kan vi ju se också att vindkraftens företrädare, de är ju inte vana vid att någon ens tittar på deras siffror och säger hur hänger det här ihop. De blir irriterade direkt och sen börjar man på utnämna folk till klimatförnekare och allmänt man misstänkliggör de personer som ställer frågor istället för att komma med underbyggda svar. Och det där gör ju personer som mig misstänksam. Varför klarar man inte av att ge ett civiliserat underbyggt svar på saker och ting? Ja, det har ju faktiskt skett även nu då journalisten bland annat har kommenterat den här artikeln eller intervjun då i Affärsvärlden med Eolus Vinds vd och även krönikan skriven av Christian Sandström där man fortsätter då argumentera om det här med lönsamheten. Och då har nu journalisten riktat en liten kritik här då och uppmärksammar det här där man menar då att även Affärsvärlden då skulle ha någon agenda i att vinkla vindkraften negativt. Vad säger du om dagens samtalsklimat här nu när det kommer till vindkraftsfrågan? Alltså, jag tycker ju det här är ärligt talat dumheter. Därför att det spelar ju ingen roll om Christian och Christian är otrevliga eller trevliga personer. De har satt samman ett siffermaterial och kört det genom ett Excel-ark, genom en normal företagsekonomisk analys. Och det kommer ut en massa kraftigt röda siffror. Vem som helst kan göra detta. Trevligare personer än Christian och Christian har svårt att träffa. Men om det nu finns några sådana kan ju de göra om samma övning. Och så ser vi om det blir svarta siffror istället för röda om någon annan gör det. Och det kommer inte bli. Siffrorna kommer att bli likadana.
vi har drabbats i samhällsdebatten av en slags diskussion att om någon säger någonting, kommer med ett faktum man inte vill höra, då utmålar man personen som ondskefull. Men det förändrar ju inte faktum. Företagens årsredovisningar ser inte annorlunda ut beroende på om en ekonom några år senare är trevlig eller otrevlig. I min bransch, grundläggande kärnfysik, Erwin Schrödinger, som var den som knäckte hur man ska räkna ut energier i atomer och sånt och fick Nobelpris för det, han var ju på gränsen till pedofil. Betyder det att Schrödinger-ekvationen inte är giltig då, eftersom Schrödinger var en person som jag definitivt inte skulle vilja ha i närheten av min dotter? Nej, naturligtvis inte. Och att man går ut med att istället för att bemöta siffermaterialet, för det är helt enkelt bara företagsekonomiska siffror vi diskuterar, så går man ut med att ja, men de här har en dold agenda och de är egentligen sponsrade av X och egentligen är de ute efter att, ja men svara på frågan istället, ta fram siffermaterial och visa att de har räknat fel om de nu har gjort det. Men strunta i deras personliga vandel, det har inte med siffrorna att göra. Men det finns ju ändå många som ändå menar på att det finns prognoser som säger att vi kommer behöva betydligt mycket el och att utvecklingen kommer gå framåt när det kommer till just batterianvändandet, vätgasen och så vidare. Stämmer inte det? Ja, om vi ska använda oerhört mycket mera el, det är ju väldigt många länder som har det som en strategi och säger att vi ska elektrifiera X, Y och Z och vi kommer att behöva dubbelt så mycket el om 20 år och så. Det är ganska vanligt att länder i norra Europa säger på det viset. Men det återstår ju att se om det blir på det sättet. Och här finns ju en problematik också, och det är att det som driver mycket av det hela, det är ju då att man förväntar sig att kostnaden för att släppa ut koldioxid kommer att bli väldigt höga, och i så fall så skulle det kunna löna sig då att ta de dyrare elektriska metoderna än att använda fossila bränslen för olika typer av industriproduktion. Men det i sin tur, alltså dessa koldioxidavgifter, vi ska ju klart för oss att det är ju väsentligen Europa och delar av USA, framförallt Kalifornien, som har hoppat på det tåget. Det här tillsammans är 500 miljarder människor ungefär. Det vill säga, det är ju inte ens 10% av jordens befolkning. Vi är över 7 miljarder, närmast 8. Övriga världen struntar ju i det här. Och det gör att om vi nu hamnar i situationen att Europa och Kalifornien ägnar sig åt anorexia för att rädda planeten och resten av världen, de övriga drygt 90%, faktiskt struntar i det hela. Det kommer att leda till då, och den processen har redan börjat, det är att industri lämnar Europa och söker sig till Asien och USA. Eller Nordamerika kan vi säga, för Kanada är ju också en intressant destination. Mm. Och nyligen så gick 1000 företag och branschorganisationer ut i Europa, skrev ett gemensamt dokument som de kallar för Antwerpendeklarationen, där man väsentligen ber Europas beslutsfattare att lugna ner er lite grann. Vi är inte motståndare till en grön omställning, men gör den inte på ett sådant sätt att Europa förlorar sin industri. Då har vi inte vunnit någonting. Det slog mig också nu att ett av huvudargumenten för vindkraften är ju att det är ett energislag som är hyfsat lätt att bygga och det går fort att sätta i drift. Men du menar alltså att det spelar ingen roll att det går fort att bygga och sätta i drift, för vi kan inte hantera den här volatila eltillförseln? Nej, är det som är problemet? Precis så. Alltså? Det går... För det första, det går inte så fort heller, utan det tar 10-15 år att få igenom alla tillstånd och alla byggnation och sånt. Det som går ganska fort är när du redan har byggt vägarna och att hälla på lite betong och göra ett fundament och ställa en snurra på. Det går ganska fort, men att komma fram till den punkten, det tar ju 10 år och liknande, så det är inte så jättesnabbt. Men bortsett från det, ja, det går jättefort att bygga anläggningar då som går med förlust. Och ju fler du bygger, desto mer går de med förlust. Ja, men det går ganska fort. Tack Jan Blomgren för att du svarade på mina frågor. Alltid trevligt att prata med dig, Daniela.
Och tack för att ni tittar på Riks.